Syntolkningsintroduktion till filmen Bensinen i blodet, resor och rörelse. Jag som syntolkar heter Jenny Cantelius och filmen är en del av utställningen Bensinen i blodet, motorcyklar, mopeder och människor under 1950- och 60-tal. I filmen möter vi antikvarien Alexandra Kronqvist. Alexandra är en vit kvinna i 40-årsåldern. Hon har ett långsmalt ansikte, ljusblå ögon, kastanjebrunt, kortklippt hår med snedlugg som ligger åt höger och ramar in ansiktet. Hon har ett par rundade glasögon med tunn, skarpt, markerad brunröd båge och tunna, guldiga skalmar. Alexandra är klädd i ett par svarta byxor och en svart blusskjorta med stor halsringning utan krage. Översta knappen är ledigt uppknäppt. Skjortan har två bröstfickor. Ovanför den vänstra bröstfickan sitter en grön badge med Sörmlandsmuseums logga. På händerna har Alexandra ett par tunna vita föremålshandskar i bomull. Utställningshallen är i ett 15x12 meter stort ljust kvadratiskt rum med stor takhöjd. Rummet är fyllt med föremål, motorcyklar och utställningstexter. Färgerna på podierna och väggarna går i olika gröna och röda toner som för tankarna till 50-talet. I filmen presenterar Alexandra några föremål. Ett par behöver en extra förtydning. Lennart och Ruts fotoalbum. Kvadratiska fotoalbum med spiralbindning. Pappret är beige och på de olika sidorna har paret noggrant klistrat fast olika svartvita fotografier. Fotorna föreställer dem själva, deras motorcykel samt deras olika resemål. Mellan fotografierna och runt om dem på de olika sidorna har de fört reseanteckningar med vacker handskrift och tecknat små detaljer av kartor, vägskyltar eller besöksmål. Campingsättet. Alexandra talar om att ha picknick vid vägkanten. Här visas ett mörkblått fällbart bord med blänkande metallben och små fällpallar med randiga tygsitsar i ljusgrönt, vitt och mörkgrönt. På bordet står uppdukat vita plasttallrikar, kompakta metallcampingbestick och mörkorange plastmuggar utan handtag. Transistorradion är skinnklädd och av märket AGA. Kameran är en Kodak Instamatic 100. Motorcyklar, Royal Enfield, BMW, motorblock, Marlon Brando posters, svartvitt foto med ungt par, bensinen i blodet, resor och rörelse. Semestrarna brukar vi alltid tillbringa i Trosa skärgård. I år har vi emellertid tänkt göra någonting helt från det vanliga. Alltså inköptes en Vespa och på denna startade vi vår semesterresa sommaren 1953. Detta försök att bryta med det vanliga har utfallit till bådas fulla belåtenhet. Med hjälp av vårt lilla behändiga fordon har vi på kort tid tagit oss fram till relativt avlägsna platser, sett en från vår hemtrakt helt olik natur och i övrigt mycket vackert som vi tidigare aldrig skådat. Så här skriver Lennart och Rut Eriksson i ett av sina fotoalbum som vi har här i samlingarna på Sörmlands museum. Jag heter Alexandra Kronqvist och arbetar som antikvarie här på museet och jag står i våran utställning Bensinen i blodet, motorcyklar, mopeder och människor under 1950- och 60-tal. Rut och Lennarts fantastiska fotoalbum är en del av den här utställningen. Tillsammans så gjorde det här paret fyra långa semesterresor på sin Vespa från 1953 till 1956. Därefter skaffade de bil. Och vi kan följa det här parets resor genom fotografier, texter och illustrationer upp till nordligaste Norge och ner i Centraleuropa. Lennart och Rut, de kan sägas vara typiska för sin tid. Andra världskriget är över. Det finns en stark längtan att ge sig ut i världen. Ekonomin blir allt bättre för de flesta och 1951 så införs 3 veckors lagstadgad semester i Sverige. Allt fler får alltså möjlighet att resa och semestra och turista. Bilen, den är under 1950-talet fortfarande relativt dyr.
Men många kan skaffa sig en moped eller en motorcykel, precis som Lennart och Rut. Camping blir ett verkligt folknöje för svenskarna vid den här tiden. Med tält och spritkök ger man sig ut både för att upptäcka sitt eget land, men också för att resa ut i Europa och världen. Och här i utställningen har vi en moped av märket Tempolett, utrustad med en campingkärra av märket Apollo. Den här campingkärran den tillverkades med luftfyllda hjul och stötdämpning, vilket var ganska avancerat vid den här tiden. Man kunde också köpa till ett litet kapell för att skydda sin utrustning. Och många dukade nog upp sin medhavda picknick vid vägkanten på just det här sättet. En hel uppsättning medhavda pryttlar i det moderna framtidsmaterialet plast. Och kanske spelade man musik på sin medhavda transistorradio och dokumenterade förstås allting med sin kamera. Blicken på världen förändras i takt med att resandet ökar. Man åker till platser som man tidigare bara sett på bild och man reser dit för att ta sina egna bilder. Det framväxande konsumtionssamhället handlar inte bara om prylar och produkter utan också om att konsumera platser och upplevelser. Ute i världen pågår rymdkapplöpningen mellan Sovjetunionen och USA. Det ska kulminera i månlandningen 1969. Och 1955 så anordnas den första charterresan från Bromma flygplats till Mallorca. Det tar 10 timmar och kräver 4 mellanlandningar. Men smaken för resande och turistande är definitivt väckt. Bensinen i blodet är producerad i samarbete med Motorcykelhistoriska klubben här i Södermanland. Den pågår till den 22 augusti 2021. Håll utkik på vår hemsida efter aktuella öppettider och programpunkter. Varmt välkomna! Gråvit text på grön bakgrund. Medverkande Alexandra Kronqvist. Filmproduktion Erika Stenlund. Arkivfilm Huskvarna Museum. Musik Shades of You, Billy Bill. Sörmlands Museum, en del av Region Sörmland.